Varmt välkommen till volvosweden.se och våran YouTube-kanal. Ja, vi har ju nyss startat igång avsnitt 2 här. Har ni missat avsnitt 1 utav montera extra ljusen här, så slänger jag upp den uppe i hörnet här. Där har ni del 1 i den här videon. I den här del 2-videon ska vi ju visa er hur man kopplar in extra ljus med relä. Och alla de här siffrorna som står på baksidan av relät här. Vi ska också gå igenom lite grann hur vi tar reda på vilken styrka på säkring vi har till våra lampor här. Och hur man tar reda på det. Som på våra lampor här så köpte vi dem begagnade. Vi vet egentligen ingenting om de här lamporna. Vi tror bara på att det är 55 watt på de här. Men det vill vi ju ta reda på helt säkert här. Så att jag tycker vi kör vidare med inkopplingen av extra ljusen nu. Ja, det här är ju då ett relä här som ser ut vanligtvis här. Och ni ser ju att ett relä har ju olika siffror på sig. Undersidan av relät här så har varje stift en egen siffra här. Som vi tar till exempel det här stiftet här uppe på. Det har siffran 30 på sig. Siffran 30 vet vi att den ska kopplas till en plusanslutning. Oftast har man då en säkring som man kopplar då till plusanslutningen här. Och sen har vi då siffran 85, det är ju jorden. Och siffran 86 här, det är ju då skiftningen. Till exempel det vi ska göra nu, det är att hitta 12 volts kabeln som går ifrån helljuset. Det är den som ska kopplas till 86 här. Men jag tänkte bara säga att här i ovankant här så skriver jag lite tips i videons gång här. Så skriver jag lite grann vart de här ska kopplas någonstans. Och sen finns det då en länk i beskrivningen där ni kan hitta en jättebra karta för alla de här siffrorna som finns på relät. Jag tycker vi kör vidare nu med filmen. Ja, då har vi kommit fram till det här roliga momentet. Det här tycker jag är ett roligt moment. Det är när vi ska koppla in saker. Så att nu när jag rev lite grann, innan jag startar kameran här, så ser jag att vi har ju en sån här xenonkonverterings tjoflöjt här. Som inte jag ens visste om att vi hade. Så att det var ju en liten rolig nyhet. Men det som gäller nu då, det är att vi ska hitta en kabel här. Som när vi blinkar med helljuset där inne i kupén, den här armen, så ska det gå en 12 volt signal här till helljuset här. Det är den kabeln vi ska ta reda på var den är någonstans. Så nu har jag 4 stycken kablar här. Och jag anar att det kan vara någon av de här. Det kan nog vara de här 2 som gäller. Jord och sen har vi då 12 volt signalen här. Så att vi måste hitta kabeln då som går före den här konverteringskittet här. Ni som inte har något konverteringskit, då är det ju väldigt enkelt att hitta på de här 12 volts kabeln. Men för mig så är det lite bökigare nu eftersom jag måste hitta kabeln innan den här kittet så att säga. Så att, men jag gissar på att det är den här kabeln. Så att vi ska ta och klippa den där lite grann och sen ska vi mäta den här och se vad den ger för spänning den här när vi blinkar med helljuset på armen där inne. Så att vi tar fram multimeter nu och ska vi mäta upp lite. Så då har jag klippt lite grann i kabeln där. Så ska jag starta bilen och sätta på helljuset här. Ska vi få se om det är 12 volt på den där kabeln här som sagt. Och jag ska zooma ut det så ni får lite, så ni ser lite grann utav den där multimetern här. Ska vi se, tar vi den. Och sen tar vi den här på jord. Nu ser ni att vi får ett utslag där på. Vi får ett utslag, inte på 12 volt, men det beror på att batteri är lite urladdat nu. Så att jag hoppas att ni ser. Vi ska stänga av helljuset här så vi får ett kvitto på att det verkligen stämmer det där. Där, nu har vi stängt av helljuset där.
Och då får vi inget utslag alls på 12 volt här. Och då har vi hittat rätt kabel här. Så att det är här vi ska koppla i så att säga relät. Aktiveringen av relät. Nu får jag be om ursäkt för det här. Men jag har ångrat mig lite grann när det gäller kabeldragningen här. Så att jag vill inte dra kablar bakom kylare och sådär. Utan jag vill försöka korta ner de här kablarna lite grann. Så jag tar ur de här kablarna igen här. Och sen ska vi försöka montera extra ljusen med relät alldeles strax innanför grillen här, tänkte jag istället. Men nu har jag dragit ut alla kablarna här igen då. Och sen ska vi knipsa av lite grann och göra om det här lite grann. Så att jag hoppas ni fortsätter titta ändå här, trots att man är lite krånglig ibland. Då har vi ju den här kabeln som går ifrån armen där inne i kupén som stänger av och på helljuset. Den måste vi skarva för att den här ska ju kopplas då till siffran 86 på relät. Så den där måste vi ju skarva som sagt. Så att vi klipper av den där. Så. Jag tänker att vi måste ju jorda extra lamporna också här. Och det är ju inget roligt att borra hål innanför grillen här. Jag tycker inte om att borra hål i bilen. Så att istället för att borra hål här så tänkte jag att vi ska skarva den här jordkabeln. Så att vi får en likadan fast innanför grillen här. Så kan vi jorda i den kabeln så att säga. Det är det vi ska fixa härnäst nu då. Då kommer de här två kablarna här. En då för pluskabeln då som går ifrån helljusspaken där inne i kupén. Den där röda där. Och sen har vi då en jordkabel som kommer här också. Och de här har fått på sig lite såna här kabelstrumpor. Nu ska vi bara dra igenom den här fram till grillen här. Där då går ju kabeln här under lamporna här och sen kommer den fram här vid grillen här bakom. Och då har vi dragit den precis under, jag vet inte om ni ser här, precis under den här gummiskyddet här och kommer ut här borta i den här lilla hålet här. Så då har vi både den röda och den svarta här som vi kan koppla in i relät här. Som kommer med de här extra ljusen här så fick jag ju med både relä här och en säkring här. Och jag är lite fundersam över för att den här säkringen, det är en 20 ampere säkring här. Och jag har för mig bara att extra ljusen har, de ligger på 55 watt styck. Så att en 20 amperes säkring är ju rätt så mycket över än vad vi behöver ha egentligen. Vi behöver ha en 15 ampere tror jag. Det skulle nog bli bättre att köra en 15. För att inte göra det så varmt om det nu skulle bli någonting. Men jag ska gå igenom lite mer hur vi får fram hur många watt lamporna är. Och hur man mäter upp det. Så att man vet vilken säkring man ska ha när man kopplar extra ljus. Så att ni får följa med här en sväng så ska vi se om vi kan förklara det här på lite bättre sätt. Ja, jag är ganska säker på att de här lamporna är inte mer än 55 watt på de här. Och då är det ju 55 gånger 3, då är det 165. Delat med batteriets styrka 12. Då kommer vi fram till vad kommer vi fram till då? 13, någonting va? Om vi räknar nu att
Varje lampa är 55 watt. Och då gångrar vi det, eftersom vi har 3 stycken här. Då får vi summan 165. Och sen då så delar man det här med batteriets styrka eller spänning. Delar man det med 12. Nu ska vi få fram vilken sorts säkring som vi behöver ha till den här. Och då behöver vi ha, vi får fram resultatet 13,75. Då skulle vi kunna ha en 15 ampers säkring där. Skulle vi kunna ha. Så att jag tror att vi inte kör med den här 20 ampers säkringen som jag fick med. Utan vi kör en annan säkring med 15 istället. 15 ampere. Och nu tänkte jag visa er hur man, om man nu är osäker på hur många watt lamporna är här, så kan man ju faktiskt räkna ut det på ett sätt här. Vi tar det alldeles snart här. Eftersom vi nu har köpt de här lamporna begagnade här, vi vet ingenting om de här lamporna. Vi vet inte hur många watt de är på och vi vet inte vilken säkring vi ska ha. Som sagt, vi behöver veta så mycket som möjligt. Vi vill helst veta vilken säkring vi ska köra med. Så att det inte börjar brinna någonstans i bilen. Så att jag gissar ju på att de här lamporna ligger på 55 watt ungefär styck. Ungefär där ska jag gissa på. Men jag är osäker, jag har inget kvitto eller någonting på det. Så jag tänkte vi skulle kunna få fram det genom multimetern här. Hur många watt de här lamporna är på. Och då har vi gjort så här att vi har ju, ser ni här, att vi har ju 3 kablar. Den där vita behöver vi inte bry oss om nu. Vi struntar i den. Det här är ju för när man då väljer att köra helljus. Det är den röda och den svarta här. Så att den svarta då, den har vi ju kopplat då till jord här uppe, ser ni. Den är ju kopplad här till jord. Och nu ska vi mäta här strömmen. För att kunna räkna ut hur många watt våra lampor är på. Och då har vi ju våran multimeter här som vi har stående så här, ska vi se. Och då gör vi så att vi väljer 10 ampere här på mätaren här. Och sen måste vi flytta den här röda till den här placeringen på multimetern där. För att vi ska kunna få fram strömmen på det här. Och nu har vi ju jordat lamporna, de är ju jordade. Nu vill vi att strömmen ska gå igenom multimetern här. Alltså vi kan inte mäta direkt på kablarna, utan strömmen måste gå igenom multimetern för att visa resultatet här. Nu ska vi montera den pluskabeln på den röda testpinnen här. Och sen vill vi då att strömmen ska ju gå genom den här multimetern och visa ett resultat här i displayen här. Och den här svarta då, den tar vi då på den här röda sladden. Röda kontakten till extra ljusen här. Och då ser ni då samtidigt att lampan tänds ju här nere när vi då sådär. Och då får vi fram ett resultat här i displayen också på ungefär 4,4, 4,5 där. Jag har mätt några gånger här. 4,35. Ja, 4,5 kan vi säga på displayen där. Och nu när vi har fått fram hur mycket ström vi har här, då ska vi kunna räkna ut hur mycket watt det blir. Och vad hade vi för något? Vi hade ju 4,5 där i displayen, va? Det är själva strömmen, 4,5. Och sen tar vi det gånger batteriet, va? 12. Då får vi summan 54.
Så jag gissar på att de här är ju registrerade som 55 ampere, de här lamporna som sagt. Om man nu är osäker på vilken säkring man ska ha här, så fick ni där lite tips om hur man räknar ut vilken slags säkring du ska ha. Och vi behöver ju ha en säkring här på 15 ampere. Och då har vi då en hängsäkring här med en 15 ampere på då. Så att den här ska vi koppla direkt på pluspolen. Och sen ska den gå vidare till reläet på siffra nummer 30 på reläet. Men vi fortsätter koppla nu. Där, då skruvar vi fast pluskabeln här då på plats här. Men nu har vi ju kopplat dit pluskabeln här då, som går till reläets nummer 30 här då. Och sen har vi då säkringen som sitter där. Har vi den. Så att det här ska nog fungera bra det här. Då har vi ju reläet här då. Och nu har vi ju nyss kopplat den här till pluspolen där uppe. Det såg ni. Den går ju då till siffra nummer 30 på reläet här. Och om vi tittar på undersidan på det här reläet här, så finns det massa siffror på de här stiften. Och det är det jag refererar till, att det är siffran nummer 30 här. Det är den som ska vara kopplad till pluspolen då. Och där hade vi också en säkring, kommer ni ihåg. En 15 ampere säkring. Så plussidan är nu färdig. Så nu tänkte jag vi skulle ta och koppla jordsidan här då. Där, då ska vi ju koppla jord tänkte jag nu då. Och nu höll jag på att snurra till det här. Eller snurra, det var inte mitt fel. För att ägaren innan som har haft det här extra ljusen har ju kopplat då jordplatsen här med en blå kabel här. Och sen har han kopplat med en svart kabel här. Där det inte ska vara jord. Så att det där har snurrat till sig. Men 85 på ert relä, det är alltså jordanslutningen. Och här är då min jord här på 85. Så att vi ska koppla färdigt alla jordanslutningar här. Både på extra ljusen och reläet ska jordanslutas här. Det är det vi ska göra nu. Så jag tycker vi fäster reläet på plats här. För då jag kommer ändå åt alla de här kablarna ifrån reläet här. Så att den här tar vi och sätter fast. Så där va. Ser ni reläet där inne? Ja, då har vi fäst reläet där på plats. Där, nu löder jag fast alla jordkablar tillsammans där. Så att det är det vi ska göra nu. Nu har jag lagt på lite lödpasta här. Och sen ska vi löda ihop alla jordkablar tillsammans här. Då har jag nästan kopplat allting färdigt här nu då. Då har vi kopplat alla jordkablar i stort sett här. Vi har en kvar här som vi ska koppla dit. Och det är till mittenlampan här. Sen är det bara plusanslutningar kvar till lyktorna här. Och de ska ju kopplas i på stift nummer 87 på reläet här då. Så att ja, nej, men vi fortsätter här får vi se. Då har vi bara 2 röda kablar kvar här då. Det är plusanslutningarna till extra ljusen här. De ska ju kopplas ihop till reläets 87. Och behöver ni ha lite guide och tips och bilder, lite mer information, så slänga ner en bra länk här nere i beskrivningen. Där hittar ni i stort sett allt vad gäller relän och säkringar och alltihopa. Och jag kan ju också kasta upp en video här uppe i hörnet nu här. Det är en tidigare film vi har gjort när vi har kopplat extra lysen.
Och den kan man också använda när man ska koppla LED-ramper och dimljus och så vidare. Så den kan jag också kika på. Men just nu så tycker jag vi kopplar färdigt det här med de här röda kablarna här. Så ska allting vara färdigkopplat här då. Då ska vi prova och se om det fungerar, de här extra lysen här då. Ja, de ser ut att fungera bra de där. Ja, vi ska se. Vi ska blinka några gånger också här, ska vi se. Jo, men det där ser väl ut att fungera bra. Ja, men då provar vi lamporna en sista gång här innan vi säger hej då för den här gången. Så att vi ska starta bilen och testa de här extra ljusen. Nu får vi se om det fungerar som det ska. Det fungerar ju jättebra det där. Så då tycker jag att ni gillar klippet. Tryck gärna en tumme upp. Glöm inte prenumerera på kanalen, så ses vi i nästa video. Tack för mig. Hej!